Det var på den tiden då alla visste hur det skulle sluta. Det var på den tiden Malmö FF bara vann och vann. Är Malmö FF Sveriges bästa fotbollslag? Absolut. Ett av Europas bästa också. Vad är det som gör det? Varför är de bättre än andra lag? Jämnheten i materialet. Alltså, man har 25 stycken fullgoda spelare nästan över Europaklass allihopa. Här i omklädningsrummet finns alla de stora stjärnorna. Bosse Larsson, Thomas Sjöberg, Christer Kristensson, Janne Möller, Staffan Tapper, hela gänget. TV-sporten ställer sig frågan, varför vinner MFF? Därför är Malmö FF bäst. Tränaren Bob Houghton. Det överlägsna spelarmaterialet. Publikstödet. Den skånska samhörigheten, klubbkänslan. Men framförallt Erik Persson. Ja, vi har ju vår uppfattning om fotboll. Och så har vi Houghton. Bob Houghton, ja. Engelsmannen kom till klubben 1974. Yeah, and the most important thing is to win the Allsvenskan. And you know, it's not right to say we shall not worry about Allsvenskan. We shall win the European Cup because we can lose two or three matches in the Allsvenskan at the beginning of next year, and then we're battling to be up at the top, and that's what football's like. Klubbens starke man heter Erik Persson, ordförande sedan 1937. MFF är framförallt en produkt av Erik Persson, en av svensk fotbolls mest betydelsefulla ledare någonsin. MFF är hans livsverk. Atmosfären har ju han skapat och han har väl spelat lite grann på de naturliga tillgångar vi har. Skåningen har ju självförtroende på gränsen till stödighet och skrytsamhet. Heja Malmö! Genom åren genomgående har ju majoriteten av våra spelare varit ifrån stan och praktiskt taget alla utom kanske en 5-6 undantag sporadiskt har de varit i skåningar och talat samma språk och tänkt likadant. 4-1 alltså just nu för MFF som är fylld. I Radiosportens hytt en imponerad Tommy Engstrand. Och mot detta Malmö FF som emellanåt spelar en suverän fotboll i den så kallade guldfinalen här idag. Vi vann och vann rättvist. Hur känns det nu? Är det lika roligt varje gång? Underbart. Den allsvenska triumfen 1975 blev Erik Perssons 11:e och sista guld som ordförande i Malmö FF. Heja Malmö!